till att man fortsatt kan trumma på mycket åt det offensiva hållet. En liten vinkel, Heine kommer ut väl. Navar är det, fix på andra hållet. Och det är mål! Andersson hittar fram till Emma Stenberg. Och då har... Ska jag få för... Byta här så här direkt efter Kruppner var i mål. Och då gör man det igen, Tixbo. Ökar på ledningen direkt. Och momentum. Det är väl ett faktum här. Deras mål har tagit bollen. Nu då, Stenberg. Lurigt. Och det är 3-0 hemmalaget. Något mellanting där, Östlund Wisén vet inte riktigt om hon ska ut och sparka på den bollen eller sitta kvar. Och där hittar man Loneberg in framför. Man utökar sin ledning i hemmalaget 4-0. Fortsatt bollen hos Täby. Elin igen. Utan med backhand, går ner bakom. Tessa skott från konstig vinkel och den hittar in. Slänger in den på chans, det är nästan Delshammar. Läpper sätter igång på just nämnda sättet. Sätt gör det där skickligt, Pettersson får ett jätteläge. Sen vi ser en rädda, Nordstrand åt andra hållet. Och förbi sin spelare, har spelare i mitten, Molin, mål! Och presenterar sig Clara Molin med sitt... Har ett fint läge, hon gick igenom, Loneberg gör det där skickligt. Har Elmer sig på bortre, hittar den också. Det är stavportal. Loneberg till Elm denna gången. Ja, inte jätteläge den här. Otsberg och Molin är väl som slår ihop sina klubbor och tappar den bara två. Och Kruppnava. Loneberg med en magnifik pass rakt igenom Täbyboxen. Nära att han har Bali på bortre. Nordstrand, Bali, testar skott. Två gånger om och andra gången i mål. Täby med fem framåt och då kan det bli lägen åt andra hållet här. Loneberg med sig Stenberg. Stenberg med sig tredje. Andersson till Kronel, till Vali. Gör det där skickligt. Han gör sitt andra här i tredje perioden. I första perioden leder den med 4-0 och släpper inte riktigt upp Täby. Utan kan rida på den vågen. Det är en tremåls vinst till slut.